Fortet med det perfekta läget, men där nästan allt annat blev fel. Sierrefortet skulle bli en viktig del av Stockholms försvar, men blev istället ett militärt misslyckande som överlevt decennier av förfall. I det här exklusiva avsnittet får du följa med in i berget bakom låsta dörrar till platser som länge varit dolda för allmänheten. Vi avslöjar vad som finns kvar och vad som egentligen gick snett. Det här är Sierrefortet, fiaskot som blev en del av historien. När första världskriget bröt ut 1914 var planerna för Sierrefortet redan på plats. Efter åratal av utredningar och politiska stridigheter hade man äntligen kommit fram till hur Vaxholms fästning bäst skulle förstärkas. Lösningen blev att anlägga den så kallade yttre försvarslinjen till Vaxholms fästning, vilket bestod av Sierrefortet, Sierreudd, Lagneberg och Torsbergsbatteriet samt ett antal andra batterier i den södra skärgården. Till skillnad från de mer synliga försvarsverken inom Vaxholms fästning som Vaxholms kastell och Rinde Redutt skulle Sierrefortet verka som ett dolt bakhåll, kamouflerat i terrängen och nästan omöjligt att upptäcka från sjön, med uppgift att överrumpla fienden. Här skulle en fientlig flotta stoppas innan Vaxholm med både miner och kraftfull artillerield. Som vanligt var ambitionerna större än den anslagna budgeten som sattes innan första världskrigets utbrott, och beräkningarna blev snabbt inaktuella på grund av den stigande inflationen, och de storartade planerna blev tyvärr förenklingar och genvägar med fortifikationer som blev omoderna på flera sätt. Men mer om det här i senare avsnittet. Den ursprungliga planen gick ut på att fortet skulle byggas på grannön Sierre, men planerna ändrades. Dels blev kostnaderna för höga och dels hade Kyrkogårdsön ett strategiskt bättre läge, så man valde den istället. Men namnet Sierrefortet behölls, troligen för att det lät mycket bättre än Kyrkogårdsfortet, som kanske hade gett ett mindre inspirerande intryck. Och man ville säkert undvika allt som kunde påverka soldaternas stridsmoral negativt. Kyrkogårdsön ligger mitt i Furusundsleden, en vältrafikerad farled där många av oss någon gång har säkert passerat på sin väg mot Mariehamn eller Åbo med Finlandsfärjan. För den ovana militärentusiasten kan fortet nästan ge intryck av att fortfarande vara i bruk. Pjäser och kanoner pekar hotfullt ut mot havet, och den unika utformningen i berget som sträcker sig tvärs över nästan hela ön inger en känsla av respekt. Men namnet döljer en mörkare historia. För under 1700- och 1800-talet användes ön som en kyrkogård för offer för kolera och pest. När första världskriget bröt ut 1914 hade arbetet med att bygga fortet ännu inte kommit igång, vilket skapade en viss panik. För att snabbt stärka beredskapen innan Sierrefortet blev klart tvingades man att hastigt sätta upp flera provisoriska anläggningar. Och strax norr om Kyrkogårdsön ligger Sierre. Och där nere vid vattnet byggde man på bara 2 månader ett batteri som skulle skydda Furusundsleden medan fortet ännu var under uppbyggnad. I slutet av sommaren 1916, mitt under det pågående första världskriget och samtidigt som slaget vid Somme rasa, där över 1,5 miljoner soldater stupade, kom arbetet äntligen igång på Kyrkogårdsön. För nu var det allvar. Men anläggningsarbetet med fortet det gick inte enligt plan. Den privata entreprenören Kruse från Karlstad klarade inte av att hålla tidsplanen. För att bygga ett fort inne i berget långt ute i skärgården under bistra förhållanden visade sig vara långt mer krävande än man trott.
Tunnlarna och bergrummen sprängdes med dynamit, men all borrning utfördes för hand med slägga och borrstål. En man slog medan den andra vred borret ett kvarts varv mellan varje slag. Så fortsatte det tills hålet var tillräckligt djupt för att fyllas med dynamit och sprängas. 1917 var ett revolutionsår, inte bara i Ryssland utan i hela Europa. Och även i Sverige protesterar både arbetare och militärer genom strejker på grund av livsmedelsbrist och andra missförhållanden. Självklart drabbades även byggnationen här av protesterna som spred sig över hela Sverige. Arbetarna var ständigt på kollisionskurs med entreprenören Kruse och till slut gick de också ut i strejk. Det här innebar att arbetet med fortet låg nere i flera månader, men 1921 startade arbetet igen, men nu med krigsmakten som byggherre. Och 1928 var fortet äntligen helt stridsklart. Sierefortet består av ett så kallat huvudverk i mitten och ett utanverk i norr mot farleden. Huvudverket utgör befästningens centrala del medan utanverket var avsett att ta den första konfrontationen med fienden. Runt hela ön löper ett massivt stormhinder av taggtråd hela 10 meter brett. Och fortfarande finns en hel del kvar av taggtråden runt hela ön. Och nyfikna upptäckare som jag själv måste vara på sin vakt. Från bergets inre leder ett par uppgångar ut till de så kallade infanterigångarna, även kallade skyttegångar som ligger nedsänkta i berget och slingrar sig runt hela Sierefortet. De här karaktäristiska gångarna ger fortet ett unikt utseende och utgjorde en viktig del av närförsvaret. De var speciellt utformade för att soldaterna snabbt skulle kunna inta sina stridspositioner vid hot. Fortets huvudbeväpning var 2 stycken 15,2 cm pjäser i huvudverket. Det här var kanoner som hämtades från pansarskeppet Svea som sjösattes redan 1885. Ursprungligen hade Svea 4 sådana här kanoner som sekundärbestyckning uppställda på fartygets sidor. Vid en modernisering av skeppet överfördes 2 av de här ålderstigna pjäserna till Sierefortet. En nödlösning av flera som sammantaget skulle göra Sierefortet ett militärt fiasko. Ursprungligen bestod utanverket av 2 rörliga 75 mm pjäser på räls. En relativt smart lösning som kunde bekämpa både luft- och sjömål. Men de här byttes senare ut mot fasta 57 mm kanoner. I en tid då flygvapnet snabbt utvecklades blev avsaknaden av adekvat luftvärn ytterligare en brist som förvärrade Sierefortets militära oduglighet. Men rälsen lämnades kvar på plats och istället för rörliga kanoner installerades här kraftfulla rörliga 90 cm strålkastare. Fortet hade faktiskt innovativa tekniska lösningar som den gigantiska höj- och sänkbara 150 cm strålkastaren som var avsedd att belysa både farleden utanför och långt borta mot horisonten. Men den här kraftfulla 150 cm strålkastaren var dock så energikrävande att hela fortet tappade ström vid användning, en brist som senare åtgärdades. Men senare så hände en allvarlig olycka under en övning 1926 när motvikten havererade. 2 soldater skadades svårt med klämskador som följd. Händelsen ledde till en formell utredning och rannsakan vid krigsrätten som fastställde att det rörde sig om en olyckshändelse.
Runt Gässan på det övre verket finns 2 stycken observationskupoler i gjutjärn. Det här är så kallade kommandoplatser och mätstationer där man mätte avståndet till fientliga fartyg med hjälp av triangulering och skickade sedan informationen vidare till eldledningen i fortet. Mätstationerna kunde även betjäna andra batterier som skulle samverka med Sierö-fortet, som det mäktiga Lagnebergsbatteriet på Ljusterö. Det här var en av de samverkande batterierna och var bestyckat med 4 stycken 24 cm haubitsar som ursprungligen hade placerats vid det 21:a batteriet på Rindö. Den mindre kupolen som ligger närmast farleden tillhörde minstationen i berget. Härifrån kunde man ge order om att utlösa syftminerna i farleden. De här manuella styrda minorna i kombination med de utlagda kontaktminorna var en viktig del att stoppa fientliga fartyg i farleden. 5-6 miner skulle sättas ut i en krigssituation, men normalt fanns det cirka 26 minor i farleden i fredstider. Fortet var tänkt att klara sig helt på egen hand och 2 dieselmotorer drev en generator som höll anläggningens elektricitet igång. Och om motorerna behövde stängas av fanns batterier som kunde ta över, men bara i 3 timmar, och det räckte precis för att hålla de allra viktigaste funktionerna vid liv. Rummen i fortet fick i början sin värme via kaminer, men med bergrummets höga luftfuktighet räckte inte kaminerna till och centralvärme installerades. Men trots 2 stycken heltidsarbetande koleldare kunde man inte hålla fukten borta. Varje år utfördes tätningsarbetet på Gässan, men utan framgång. Därför försågs de viktigaste rummen i fortet som ammunitionsdurkar, skjutbordsrummet och telefonväxeln med innertak av korrigerad plåt för att leda bort vattendropparna från berget. Ett beslut fattades nu om att förbjuda all övernattning i berget för soldaterna under fredstid eftersom miljön ansågs nu vara extremt ohälsosam vid längre vistelser. Manskapet fick nu förläggas i baracken istället, som även byggdes ut, och vid behov kunde även fartyget Blenda användas som en tillfälligt logement. Men det var inte bara fortets egna begränsningar som gjorde att det snabbt blev obsolet. När flygplanen blev snabbare och fiendens pansarfartyg fick allt längre räckvidd och kraftigare artilleri blev Vaxholms fästnings försvarslinjer, inklusive Sieröfortet, strategiskt felplacerade. För att möta en angripare i tid behövde försvaret flyttas längre ut i skärgården med den så kallade havsbandslinjen. I praktiken användes Sieröfortet under en mycket kort tid, bara ett par år, och under 30-talet tycks stora delar av anläggningen ha stått i princip oanvända. När Tyskland invaderade Norge och Danmark 1940 under andra världskriget kommenderade cirka 60 soldater ut hit till Sieröfortet. Anläggningen hade då hunnit förfalla, men efter en viss upprustning var fortet åter stridsberett, om än tillfälligt, och kort därefter övergavs den igen. Kanonerna monterades bort 1951, men minstationen var i bruk fram till 1959 och i början av 60-talet avrustades fortet helt och ön användes tillfälligt som ett konfirmationsläger och förråd innan det övergavs igen. Landstigningsförbud rådde fram till 1990-talet då Statens fastighetsverk tog över och påbörjade en upprustning av fortet. Kanonerna och annan bevarad materiell återfördes och 1996 öppnades fortet som ett museum. 2002 förklarades fortet som byggnadsminne. Idag är fortet öppet för besökare, men vissa delar är fortfarande avstängda.
Det som gör Sieröfortet unikt är att det har stått orört i över 100 år utan moderniseringar och utan plomberingar. Tiden har liksom stannat här och lämnat efter sig ett militärhistoriskt arv i världsklass. Det här är en plats som inte bara bör ses på film. Det ska upplevas på plats. Sieröfortet blev till en stor del ett resultat av de kompromisser och förhastade beslut som följde i spåren av första världskriget. En tid då Sveriges ekonomi var hårt prövad av en omvärld präglad av hot och osäkerhet. Historien visar hur försvarsinvesteringar oftast formas lika mycket av sin tids rädslor och begränsningar som av långsiktig planering. Vad som byggs i oro kan snabbt bli föråldrat. Som alltid, tack för att du tittade. Den bästa upplevelsen av Sieröfortet får du givetvis på plats här på ön. Men om du inte kan ta dig dit och vill se ännu mer finns ett ännu längre avsnitt tillgängligt för dig som är kanalmedlem. Vi ses! Hej killar, jag ser något där borta. Va? Vart då? Få se. Det kommer solreflexer borta från Kyrkogårdsön.